Ju längre tiden löper, som genom uppgivenhet skämtar vi allt mer och mer. Vi startar något vi kallar för DAM. Eller DAM. D-A-M. Vi klottrar det här på olika ställen inne på lagret. DAM är en förkortning som står för Dagab Mafia. Vi säger att vi ska straffa de som är för snabba och driver upp tempot. Vi är en grupp som ska värna en bättre och mindre tävlingsinriktad arbetsmiljö. Systemet på lagret är konstruerat kring individuella resultat så att arbetet bedrivs som en tävling. Ett effektivt sätt att konkurrera ut och bryta upp sammanhållningen oss arbetare emellan. Istället för att vi enar oss om vår arbetsmiljö och gemensamt kämpar för bättre villkor så konkurrerar vi istället och tävlar mot varandra.